Hej på er! Idag känner jag att det är lite höstigt ute, det är kallt, det är blåsigt, det regnar och det är liksom inte sommar längre. Så jag har riggat upp med en liten varm brasa här bakom för att få lite höstmys. Men den här videon kommer inte ens handla om höst, utan den här videon kommer vara 100 lager foundation. Jag gillar foundation jättemycket, jag älskar fulltäckande foundation och jag kan nästan garantera att 100 lager foundation kommer nog bli ganska fulltäckande. Men jag använder inte smink jätteofta, utan jag använder det bara några gånger i månaden. Men då gillar jag att ha mycket foundation just för att jag vill ha fulltäckande och för att jag tycker att det ser bra ut helt enkelt. Jag är inte den som sminkar liksom natural eller vad man ska säga, utan jag har ganska mycket smink när jag väl har smink. Så att jag tycker att om alla de här videorna som är 100 lager nagellack, 100 lager lösögonfransar, 100 lager highlighter, allt som har såna videos som har 100 lager tycker jag är jätteroligt att kolla på. Jag tycker inte att det finns någon logik i dem och det är inte logiskt alls egentligen varför man gör dem, för att det är bara jättekonstigt att man skulle ha 100 lager av någonting. Men jag tycker att idén är jätterolig och det är väldigt, väldigt underhållande att kolla på. Så det tänkte jag faktiskt att jag skulle göra en sån idag. Och den här videon är i samarbete med JFR.se och det är också den här koftan. Så allt jag kommer använda idag kommer, alltså alla foundations och alla borstar och si och så, kommer vara från JFR. Och som sagt den här koftan som är en typ inomhuskofta. Det är liksom ingen jacka, eller det är ingen kofta, vad heter det, så här, coat, trenchcoat kanske heter. Som är jättefin. Och hallå, kolla in mina nya höstskor. De är fodrade med jättelen, vad det nu är, hår. Jättelen hår här i. Det är jättemysigt och skitsnygga. This höst kommer bli awesome. Svängelskan där, hörni. Nej, men jag tänkte visa upp bara lite snabbt vad jag kommer använda då. Jag kommer använda en sån här, jag vet liksom inte, men en sån här, vad är det? Borste är det här och det här är en svamp. En svamp. Men jag vet liksom inte vilken som kommer bli bäst, så därför tänkte jag, ja men vi får väl se helt enkelt vilken vi kommer använda mest helt enkelt. Och sen har vi såklart lite foundations, en från Wet n Wild, en från Elf. Och en från Milani. Den här är ju 2-in-1, så det här är ju concealer och foundation. Den här har jag faktiskt testat och den här vill jag verkligen rekommendera. De här två har jag inte testat, men den här gillar jag jättemycket. Så ja, jag tycker att vi kör igång. Det är bara blöta den här beautyblendern och sen kör vi igång helt enkelt. Let's do 100 lager foundation! 100 lager är mycket. Det är tur att jag kan räkna till 100. Och nu kör vi. Den här var väldigt ljus, ja. Ser ut som en spöke. Får hoppas på att de andra är lite mörkare. Nu ser jag faktiskt sjukare ut än vad jag såg ut innan, men ja, det här var ett lager, så att nu snabbspolar vi och kör på ännu mer lager, så ses vi när jag har fyllt på lite mer. Okej, då har jag lagt på 10 lager av den här och ni ser hur vit jag är och det ser ut nästan som att jag har en ansiktsmask. Den här är från Wet n Wild, då i färgen Fair och den är väldigt, väldigt för ljus för mig. Så jag tänkte nog att jag hoppar in på Elf istället. Den här såg betydligt mycket mörkare ut, så att vi kör nu på den här istället så får vi se lite om jag hoppar emellan alla sen. Men nu kör vi på det 11:e lagret. Okej, nu har jag lagt på 30 lager och alltså det kliar här så himla mycket så att jag får sitta så här. För att ens liksom, jag kan liksom inte klia utan allting försvinner då, så att ja. Så här ser det ut nu och jag känner mig inte så fräsch. Det känns flottigt, det ser inte så snyggt ut. Ja, jag hade nog behövt lite puder också, men ja, nu kliar det igen. Okej, 30 lager med svampen och svampen börjar liksom, alltså det är som lim nästan, så att jag känner att vi lägger den åt sidan här och så tar vi fram den här lilla borsten istället och börjar pensla på. Och nu kliar jag det här också, ja. Hur ska det här gå? Det är liksom 70 lager kvar, ja. Men vi fortsätter. Okej, nu har jag kört 99 lager av foundation. Så här på har vi den sista och jag har använt, jag är lite ljusare nu för att jag har använt den som är från Wet n Wild. Men nu tar jag på rejält mycket av den från Milani. Och så kör vi på det allra sista lagret så ska ni få se på närbild sen.
Och nu var jag i mål. Jag har foundation över hela händerna. Det svider i mitt ansikte och jag ser ut som skit. Men det är fulltäckande i alla fall, och det är ju det jag gillar, så att ja, men jag rekommenderar i alla fall inte att ha 100 lager av foundation. Det räcker kanske med ett eller två beroende på hur täckande man vill ha eller vilken foundation man vill ha. Och nu ramlar allt här. Men jag tänkte zooma in nu så att ni får se liksom hur ser 100 lager foundation ut på nära håll egentligen. Japp, 100 lager foundation ser alltså ut så här på nära håll. Alltså det ser typ grön ut och ja, det blänker överallt. Jag har på hela läpparna. Och det känns inte alls bra. Det känns väldigt, väldigt täckande. Alltså huden andas ju och man känner verkligen hur alltså allting bara proppas igen med skit liksom. Så att, ja, det är väl inte det bästa man kan göra, men fy fan vad kul det var. Och jag vill jättegärna göra fler såna här videos. Kommentera jättegärna om ni vill se fler såna här 100 lager om någonting. Så kan ni säga om ni vill se det med mig eller om ni vill se det med Jocke eller både Jocke och mig. Kommentera jätteroliga såna här 100 lager för jag tyckte att det här var jättekul. Men som sagt, lite stelt i ansiktet, men det var väldigt kul att göra den och resultatet ser ju skitdåligt ut. Men det är väl det som är meningen med de här 100 lager. Men jag har i alla fall en rabattkod till er som lyder Team Jonna 15, så får ni 15% av CFR. Så jag kommer länka allting jag har använt, även alltså allting, allt smink och allting som jag har använt nu under beskrivningen. Och sen kommer jag länka alla kläder och skor och sånt där som jag har på mig. Och så hoppas jag att ni kan tumma upp den här videon om ni tyckte att den var rolig, om ni vill ha fler såna här. Så ses vi i nästa video. Hej då!